händelserna utifrån en polisiärt perspektiv. Till höger om mig så står ordförande Per Eriksson från Svenska Stadskärnor, som vi också har ett samarbete med att försöka hjälpa kommuner och andra att utveckla de här frågorna. Så Per återkommer snart. Och en av huvudpersonerna här idag är ju Erika Sjöqvist som är stadsplanerare och kulturgeograf som driver det här nationella kunskapscentret och som ska redovisa erfarenheter från Hagalund bland annat, men också att försöka hjälpa oss att besvara de här frågorna. Varför, vad och hur? Men inom ramen för Nationella kunskapscentret för platsamverkan och tillsammans då med Institutet för fastighetsrättslig forskning så kommer vi nu då under sammanlagt 4 frukostseminarier, 2 under hösten och 2 under våren, borra lite djupare i de här knäckfrågorna som det krävs att man klarar ut för att få till det i praktiken. Så det här är alltså det första i en serie av 4 frukostseminarier. Men med det så tror jag att vi har mappat in det här seminariet och jag lämnar ord och bild till professor Olle Lundin i Uppsala. Fast du befinner dig inte i Uppsala just nu, Olle? Nej, jag befinner mig i hemmet. Vi har ju, som alla vet, en pandemi, så vi tar det väldigt, väldigt försiktigt här i Uppsala. Jag ska lägga på en liten presentation som jag har gjort. Ska vi se. Jaha. Det där funkar inte alls, va? Ser ni min presentation? Du måste trycka bildspelet från början så kommer den att funka. Jaha. Trycka tillbaks bara. Så. Ja, jag slår av och jag börjar om. Så du är professor i juridik och inte teknik så att du är ursäktad. Tack. Så, nu. Nu syns det, eller hur? Ja. Ja. Ja, jag ska bara, Olle Lundin heter jag, professor i förvaltningsrätt. Jag håller på med förvaltningsrätt och kommunalrätt i snart 30 år. Även offentlig upphandling och sådana saker, så att jag tycker själv att jag är ganska bred. Så att jag passar rätt bra i det här samarbetet eftersom det är just sådana frågor som kommer upp. Och jag tänkte ge en översiktlig bild lite grann av de rättsliga aspekterna som finns av platssamverkan. Och för det första har vi då ett samarbete mellan, som sades tidigare här, mellan Stiftelsen Tryggare Sverige och Uppsala universitet och framförallt då IF, Institutet för fastighetsrättslig forskning. Och varför är vi med på det här då? Jo, dels därför det är framförallt jag och Erika Pettersson Björkdal som finns någonstans i auditoriet. Vi tycker att de rättsliga aspekterna av den här platssamverkan är väldigt, väldigt intressant och det öppnar upp för nya forskningsfrågor och idéer. Och det är också så att det är helt i överensstämmelse med IFs verksamhetsändamål att man ska hålla utkik, allmän samhällsbevakning och ta tag i sådana nya fenomen som behöver beforskas på olika sätt från ett rättsligt perspektiv. Så att det här passar oss alldeles utmärkt. Och nu har vi inte pratat så mycket om vad platssamverkan faktiskt är, men det är ju ett antal aktörer som ska samverka runt en plats, vilket ju hörs på namnet. Och då ska man komma ihåg att alla de här aktörerna har liksom sina egna rättsliga förutsättningar. Och det är det som liksom reser kraven på hur man ska hantera det här. Därför att fastighetsägarna, de har liksom ett eget kluster av rättsregler. Kommunen har också sina egna rättsregler. Så det gäller att få alla de här att passa ihop tillsammans. Och det är det som är lite grann av det nya i det hela. Lagstiftaren har inte alltid tänkt på alla situationer som kan uppstå. Här skulle jag säga att vi har ett fenomen som är relativt nytt ändå och som inte har en självklar plats i rättssystemet, så ska jag nog säga. Och det här är bara ett exempel på de rättsliga frågor som kan dyka upp vad gäller
platssamverkan. För det första har vi de fastighetsrättsliga implikationerna. Vad kan man kräva av en fastighetsägare? Kan man tvinga dem att vara med i platssamverkan? Kanske inte. Det här är ju, kokar ner egentligen till fastighetsägarnas egen äganderätt. Alltså det här är en grundläggande rättighetsfråga. Så att det är mer komplicerat än vad man kanske kan tro. Framförallt när vi pratar om fastighetsägarna själva. Polisen, hur långt kan polisen vara med och samverka? Är det en sån här samverkan, ligger det i polisens uppdrag? Ja, det gör det antagligen. I slutändan handlar det om att förebygga och upprätthålla allmän ordning och säkerhet. Kommunen, hur långt kan kommunen samverka i sådana här frågor? Vad ryms i den kommunala kompetensen? En kommun är ju begränsad av de regler som finns i kommunallagen, framförallt i andra kapitlet. Och då är det ju så att lagstiftaren har inte alls tänkt på sådana här platssamverkan, så att det finns ingenting i förarbetena. Det finns ingen rättspraxis heller som säger om det här är okej eller inte okej. Kan man tänka sig att det finns kommunala skyldigheter att vidta vissa åtgärder i platssamverkan? Vi vet inte riktigt det heller. Och i slutändan kokar det ju faktiskt ner till den lokala politiska viljan. Vill man vara med överhuvudtaget från kommunens sida? Ja, det borde man ju vilja. Men det där är nog väldigt olika från kommun till kommun. Dessutom finns det upphandlingsrättsliga implikationer. Vi har haft sådana diskussioner. Vad behöver upphandlas och inte upphandlas? Och det där är inte helt okomplicerat det heller. Och till slut skulle jag vilja peka på, ska man ordna in den här platssamverkan under någon slags rättsligt paraply? Eller räcker det med någon typ av avtal? Räcker det med någon gentleman's agreement? Ska vi starta upp en ny juridisk person, ett aktiebolag, en ekonomisk förening? Och vad får det i så fall för konsekvenser? Ja, fördelen med att ha en ny juridisk person är att man åtminstone får en viss fasthet i samverkan, i samarbetet. Det är ju inte bra om sådana här platssamverkan är personberoende, för de här personerna har en förmåga att försvinna till slut. Så att då finns det en stor poäng med att ha en fast rättslig form. Det var bara några av de rättsliga aspekterna på platssamverkan som jag ville peka på. Och utmaningen är ju här att få nära nya, relativt nya i alla fall, företeelsen att passa in i det befintliga rättssystemet. Och det uppstår en massa oklarheter. Och ibland har man inte ens något svar på dem. Men samtidigt skulle jag vilja säga så här. Det här är dagens klokhet från min sida. Om man liksom vet vad man gör, om man tassar försiktigt, men man vet faktiskt inte vad som är rätt, därför att rättssystemet har inget svar, då kan man kanske egentligen inte göra fel heller. Så att visserligen har juridiken en konserverande effekt, samtidigt är det ju inte tänkt att lagar och regler ska liksom kväva all form av kreativitet. Där stannar jag. Det var bara en översikt av de rättsliga aspekterna som finns. Tack så mycket, Olle. Och man kan väl sammanfatta det du säger med att det är många outklarade frågor. Ja, precis. Ja. Och det kanske egentligen inte är så konstigt, för att även om vi är några aktörer som ändå har pratat om de här frågorna under ett antal år i vårt land utifrån internationella erfarenheter, så är det ju precis som du säger att det är en tämligen ny fråga i praktiken i Sverige. Men vad tror du att vi, jag menar, utvecklingen här, det finns många olika initiativ, ibland är det fastighetsägare som initiativtagare, ibland är det kommuner, ibland är det centrumorganisationer. Vad tror du att vi hamnar? Vad är vi på väg? Ja, det är ju svårt att säga om, men alltså, som jag förstår det, jag är ju relativt ny för det här fenomenet, men som jag förstår det är ju tanken utomordentligt god. Det måste man ju ändå säga. Och jag tror ju att samverkan är ju ett sätt att i förlängningen få till ett bättre samhälle helt enkelt. Och då vore det ju fullständigt bedrövligt om rättsreglerna skulle
sätta snubbelben för det. I värsta fall får vi väl helt enkelt gå fram till regering och riksdag och säga att här måste vi ha en lagändring för att få till det här. För att kommunen får till exempel inte göra si eller så, eller vad det kan vara. Så att nog tror jag att det här är ett nytt fenomen att räkna med. Men vi får också beakta juridiken i det hela. Men den kan alltid ändras om det behövs. Vad bra, tack så mycket Olle. Du kommer tillbaka lite senare och du kommer ju också tillbaka i de här andra frukostseminarierna som vi nu kommer ge då under hösten och våren. Där vi ska försöka klara ut en hel del av de här rättsliga frågorna som du adresserar. Och vi kan väl också säga det att regeringen har ju tagit lite initiativ inom det här området och bland annat givit Boverket ett uppdrag att titta närmare på reglerna som gäller för fastighetsägare. Så att det finns sådana initiativ. Jag ska också säga det att alla ni som tittar, 130 stycken, väldigt roligt att det är sånt intresse för frågorna. Ni kan också ställa frågor till de medverkande och då använder ni ju den här Q&A-funktionen i Zoom. Där ni alltså skriver in era frågor så försöker min kollega Jakob Emtvall fånga in det som händer på nätet. Men vi gör så att vi lämnar över till Erika Sjöqvist och återkommer vi att titta lite närmare på de här grundläggande frågorna som är temat för det första frukostseminariet här. Nämligen platssamverkan, vad, varför och hur. Ja. Och jag är alltså, min bakgrund är att jag är kulturgeograf och ja, här kör jag. Gör en liten snabb mikrofonrockad, som sagt. Sådär, funkar det nu? Ja, härligt. Som Magnus sa, jag är kulturgeograf och stadsplanerare och jag driver det här nationella kunskapscentret för platssamverkan hos Tryggare Sverige. Också med och hjälper olika aktörer att initiera och driva platssamverkan på flera olika håll. Och jag ska försöka att besvara de här tre frågorna som vi ställer oss i det här inledande frukostseminariet. Nämligen, vad är platssamverkan? Varför ska man jobba med platssamverkan och inte minst hur ska man göra? Och det ska jag bland annat göra genom att berätta om ett exempel på en platssamverkan, nämligen platssamverkan Hangalund, och presentera en utvärdering från en aktivitet som vi genomförde där i somras. Så först och främst, vad är platssamverkan? Inom ramen för det nationella kunskapscentret så skickade Tryggare Sverige år 2018 ut en enkät till alla kommuner för att kartlägga vilken platssamverkan som pågår i Sverige och hur olika samverkansinitiativ är organiserade. Och den bild vi fick då, och det bekräftas ju också av intresset för det här seminariet, det är att det pågår väldigt mycket platssamverkan på många olika håll i landet. Men samtidigt så finns det många olika uppfattningar om vad en platssamverkan faktiskt är. Så att Tryggare Sverige, vi har tagit fram en definition på vad platssamverkan handlar om. Och då är det som Olle också var inne på, det handlar om att både offentliga och privata aktörer går ihop och bildar en fristående, icke-vinstdrivande organisation som tar ett gemensamt ansvar för ett lokalt avgränsat område. Och det är platsen som är i fokus när vi pratar om platssamverkan. Så det är viktigt att området man jobbar inom och mot är tydligt avgränsat och att det är just platsens behov och förutsättningar som styr inriktningen på det arbete man gör. Och målet det är att skapa säkra, trygga, attraktiva platser. Och det kan man göra genom att jobba tillsammans med säkerheten. Man kan jobba med renhållning, förvaltning, information, kommunikation, platsens identitet, möblering, aktiviteter på en plats. Och det här handlar om att skapa offentliga miljöer som är tillgängliga och välkomnande för olika samhällsgrupper.
Och när vi skapar förutsättningar för människor att vistas på offentliga platser så skapar vi också bättre förutsättningar för en social kontroll på de här platserna och för en ökad säkerhet och trygghet. Och den andra frågan då, varför ska vi jobba med platssamverkan? Det handlar för det första om att skapa en samsyn kring de behov som finns på platsen bland aktörerna som verkar där. Skapa en tydlighet kring ansvar, roller och mandat. Skapa en tydlig inriktning för arbetet. Få en stärkt finansiering genom att fler aktörer bidrar med resurser. Och ett mer effektivt genomförande genom att beslutsvägarna blir kortare. Och det här är också ett långsiktigt arbete. Så det handlar om att skapa en långsiktig hållbar organisation som kan jobba med att skapa förbättring på sikt. Så det handlar om att komma bort från att arbeta i projektform och skapa en organisation som kan finnas kvar på platsen. Ta ett helhetsgrepp över platsens behov. Och några resultat. Säkra, trygga, attraktiva offentliga miljöer. Det är platser som är trygga och välkomnande för olika samhällsgrupper. Platser, områden dit människor vill flytta. Där man trivs och vill bo kvar. Också platser och områden där företag vill etablera sig. Och det här leder också till ökade fastighetsvärden och en ökad omsättning för handel och restauranger. Och vi kommer gå mer in på det som vi kallar för affärs- och samhällsnytta, eller samhällsansvar och affärsnytta med platssamverkan i nästa seminarium. Så då kommer vi fördjupa oss ännu mer i vilka resultaten faktiskt är. Men det handlar ju om att tillsammans vända en negativ utveckling, skapa en positiv spiral där alla som finns i området tillsammans går ihop för att utveckla och förbättra ett område. Och nu ska jag gå in på ett exempel på en platssamverkan, och det är platssamverkan Hagalund. Jag ska framförallt berätta om platssamverkan Hagalund har arbetat med trygghet och attraktivitet på Hagalunds torg. Och för er som inte känner till Hagalund så är det en stadsdel i Solna stad i Stockholm. Med ungefär 9000 invånare. Det är inget utsatt område, men det finns problem med öppen drogförsäljning. Tryggare Sverige gjorde en trygghetsanalys i Hagalund 2018. Som också visade problem med bristande förvaltning, med gestaltningen. Visade att det finns en låg social kontroll. Och ett ganska lågt utbud av olika funktioner och aktiviteter i Hagalund. Så sedan ett år tillbaka så driver Solna stad, fastighetsägarna Riksen och Signalisten, bostadsrättsföreningen Hagalunden, polisen och Hagalunds samfällighetsförening, platssamverkan Hagalund. Och Tryggare Sverige, vi har fått ett uppdrag att samordna och driva det här arbetet framåt. Och målet är ju att verka för att Hagalund ska bli ett säkrare och tryggare, mer attraktivt område. Och vi jobbar mot det här genom att bland annat ta fram och dela lägesbilder regelbundet. Vi jobbar med att skapa en ökad närvaro och synlighet. Vi har till exempel öppnat ett platssamverkanskontor på Hagalunds torg. Och så jobbar vi med att förändra den fysiska miljön. Vi har till exempel påbörjat ett arbete med att förbättra skyltningen och belysningen i området. Och så ordnar vi också olika aktiviteter och sociala evenemang. Och en av de aktiviteter som platssamverkan Hagalund genomförde 2020, det var att skapa ett sommarhäng på Hagalunds torg. Och det gjorde vi de sista två veckorna i juni. Och bakgrunden är att Hagalunds torg är en av de platser som i vår trygghetsanalys och i andra sammanhang lyfts fram som en otrygg plats i Hagalund. Det finns problem med gestaltningen och förvaltningen, och det finns ganska få funktioner och aktiviteter på torget. Så att platssamverkan Hagalund har lyft fram det här som en viktig och central plats i arbetet för ett säkrare och tryggare Hagalund. Den här bilden ni ser här, det är hur det såg ut innan. Vi genomförde de här aktiviteterna i somras. Och det är så torget vanligtvis ser ut. Det är oftast ganska få människor som är där. Det är få aktiviteter som pågår. Och det är en miljö utan så mycket utsmyckningar.
under de här 2 veckorna när vi fanns på plats och genomförde olika aktiviteter såg det istället ut så här. Det är betydligt fler besökare. En blandning av besökare, både barn, vuxna och äldre. Och det är väldigt mycket, många fler aktiviteter som pågår. Och det vi gjorde, det var att vi aktiverade torget med olika aktiviteter. Och vi använde oss av konstgräs, vimplar, blommor, flyttbara bord och stolar, solstolar, olika leksaker och spel. För att dekorera och aktivera torget. Och syftet var då att få fler människor att använda torget. Få en bättre mix av människor att använda torget. Och skapa en mer trygg och välkomnande plats helt enkelt. För att ta reda på ifall vi lyckades uppnå det här så gjorde vi mätningar varje dag. Vi räknade antalet besökare på torget. Vi gjorde också intervjuer med besökare. Och där gjorde vi både veckan innan och under de här 2 veckorna när vi fanns på plats för att kunna jämföra. Jag ska presentera resultatet från de mätningarna strax. Så det här är också ett bra exempel på hur man faktiskt kan utvärdera de aktiviteter som man genomför och se om de får någon effekt. Här är en aktivitet som vi gjorde första dagen då besökare fick vara med och plantera blomsterlådor som sen fick stå uppe på torget under de här veckorna. Personal från Trygghet Sverige fanns på plats varje dag tillsammans med sommarjobbare från Solna stad. Och vi jobbade med att hålla ordning och reda på torget, vi jobbade med renhållning, plocka skräp, styra upp aktiviteter med besökare. Och det är för att skapa den här formella sociala kontrollen och se till så att det finns någon på plats som har ansvar för säkerheten och för ordningen. Här är Dennis och Axel som var med som sommarjobbare från Solna stad. Och Jerry som sitter och solar i bakgrunden. Vi hade också ett program med schemalagda aktiviteter 2 gånger om dagen. Och det här gjorde vi tillsammans med olika verksamheter som finns i Hagalund. Så vi hade till exempel pingis och dragkamp med polisen. Och Solna bibliotek fanns på plats och hade sagostunder och serieworkshops. Olle Olsson museet i Hagalund ordnade en konstvandring. Willys som ni ser på bilden bjöd på glass varje vecka. Och den lokala fäktföreningen hade prova på fäktning. Föreningen Ett levande Hagalund var där varje dag och serverade kaffe och höll en tipsrunda. Här är SAF fäktförening som ordnar prova på fäktning. Och som jag sa så räknade vi alltså antalet besökare. Och det gjorde vi veckan innan och dagligen de här 2 veckorna. Och det vi såg då, vi räknade antal besökare, vi räknade antal män, antal kvinnor och antal barn. Och det vi såg det var att antalet besökare mer än fördubblades. Och könsfördelningen jämnades ut de här 2 veckorna när vi var på plats. Så från veckan innan så var det en majoritet män, 79%, och det var inga barn alls på torget. De här 2 veckorna istället så blev fördelningen mellan män och kvinnor jämnare. Och framförallt så ökade antalet barn väldigt mycket. Så att barn gick från att vara 0 till att bli den dominerande gruppen på platsen. Vi fick också lite äldre dock, trots corona. Så kom det dit lite äldre besökare och satt och fikade i skuggan. Sen så räknade vi också och observerade vilka aktiviteter som pågick vid samma tillfälle varje dag. Och det är utifrån något man pratar om inom placemaking, Power of 10. Och det är ett riktmärke som man använder för att försöka skapa platser med mycket aktivitet och skapa förutsättningar för att många människor ska använda platser. Så säger man att man ska försöka skapa minst 10 olika aktiviteter på en plats. Så veckan innan så pågick det inte så mycket aktiviteter på det här torget. Folk satt på en parkbänk, pratade i telefon, gick till eller från centrum, parkerade sin bil eller levererade varor. Men de här 2 veckorna så var det allt från att sola en solstol, spela kubb, spela pingis, bowla, pyssla, måla, plantera växter, fika, gå en tipspromenad, spela fia med knuff eller läsa med mera. Och det här är egentligen för att visa att när man planerar för olika aktiviteter och skapar olika aktiviteter på en plats, då kommer det också hända mer.
så att det får effekt helt enkelt, det får resultat. Och det är också så att när människor börjar använda en plats så kommer fler dit, och det var väldigt tydligt när vi var här de här veckorna att så fort människor började upptäcka det här så kom det fler. Så det som framförallt drar andra människor är människor. Här är Dragkamp. Vi genomförde också ett upplevelseindex. Och det är ett sätt som vi, något vi gör för att försöka fånga upp hur aktiviteter och en förändring på en plats, hur människor upplever en förändring på en plats. Och då så intervjuar vi människor som vistas på den här platsen. Och vi ber dem skatta sin upplevelse på en 4-gradig skala utifrån 6 olika kategorier. Och det här gjorde vi också veckan innan och de här 2 veckorna. Totalt så intervjuar vi 75 personer. Och det här är resultatet. De kategorier som vi frågar om, det är helt och rent, snyggt och tilltalande, säkert och tryggt, utbud och aktiviteter, tillgänglighet och sen helhetsupplevelsen. Och skalan är från 1 som representerar dåligt till 4 som är mycket bra. Och jämfört med veckan innan så ökade snittbetyget inom alla de här kategorierna. Det ökade mest om vi kollar på utbud och aktiviteter, snyggt och tilltalande, helt och rent. Så från veckan innan så låg det på ungefär 2, så mindre bra. Och de här 2 veckorna så låg det på 3 ungefär, alltså bra. Och vi ställde också några öppna frågor. Så vi frågade människor vad man helst vill förbättra på platsen. Och de här svaren är från alla 3 veckorna. Och det alla flest sa då var mer aktiviteter. Aktiviteter för barn var också många som sa. Fler affärer. Och också tryggheten. Fler människor. Fler bänkar. Och sen så bad vi också människor att beskriva platsen med 1 ord. Och veckan innan så sa de allra flesta sa att det är en varierande plats. Många sa också att det är en otrygg plats. Andra ord som kom upp var udda, nästan bortglömd, inte favoritställe, tråkig, torftig. Också några positiva ord, men övervägande negativa ord. Och de här 2 veckorna så var det istället övervägande positiva ord. De allra flesta sa trevligt. Andra sa underbart, välkomnande, somrigt, barnvänligt, färgglatt, spännande, mysigt med mera. Så det här är egentligen ett enkelt sätt att mäta människors upplevelse och visa att de insatser som man gör faktiskt får en positiv effekt. Så sammanfattningsvis så var det betydligt fler besökare och människor på torget de här 2 veckorna. Det blev en bättre mix av människor, både om vi kollar på könsfördelning och ålder. Barn var den grupp som ökade mest, och det var också barn som aktiviteterna riktades mot i störst utsträckning. Inte bara, men framförallt. En målgrupp som vi inte nådde ut till i samma utsträckning var äldre barn och ungdomar. Och det är också någonting som blir tydligt när man gör den här typen av mätningar och observationer. Att man ser både vad man lyckas med och vad man kanske inte lyckas med. Och utifrån det så kan man också justera det man gör och göra annorlunda kanske nästa gång och se över vad det är man kan förändra. Så det här är ett exempel på hur man kan skapa en tryggare och mer välkomnande och attraktiv miljö genom att jobba med ökad närvaro och jobba med att programmera och aktivera en plats, och hur man kan mäta och följa upp resultatet. Ja, och vi såg ju också att upplevelsen förbättrades. Har ni några frågor om platssamverkan Hagalund så är ni välkomna att skriva det i dem i chatten, så ska vi försöka fånga upp dem. Och avslutningsvis ska jag säga någonting om den här sista frågan, hur man gör för att bedriva en platssamverkan. Och det är utifrån vår kunskap och våra samlade erfarenheter när vi har och är på plats och gör det här på flera olika håll, så har vi sett att det finns några framgångsfaktorer eller viktiga pusselbitar
som behöver finnas på plats för att en platssamverkan ska bli lyckad och framgångsrik. Och den första pusselbiten som vi vill lyfta fram, det är det här med att det ska vara ett avgränsat område. Det handlar om en platssamverkan och det är platsens behov och platsens förutsättningar som ska styra. Den andra pusselbiten, det är att det ska finnas en aktuell lägesbild. Och det handlar om att skapa en samsyn bland aktörerna på platsen kring hur situationen ser ut och vilka insatser som behövs. Och det handlar om att veta vilka insatser som ska sättas in. Vet man inte hur situationen ser ut så är det svårt att veta vad man ska göra för att förbättra den. Och den tredje pusselbiten är att det ska finnas en platsansvarig. Och det är en person som har mandat att hålla ihop och driva det här arbetet framåt. Utan någon som har den rollen så kan det lätt bli så att det blir många samverkansmöten men ganska lite aktivitet. Så det handlar om att det ska finnas någon som har, ja, man har det här mandatet både att utkräva ansvar och se till så att aktörer gör det som de åtar sig att göra, men också som kan utveckla och driva arbetet framåt. Och den fjärde pusselbiten är att det ska finnas ett platskontor. Och det handlar om att skapa närvaro på platsen och förankring på platsen och synlighet. Och det är också ett sätt att skapa förutsättningar för att, och en utgångspunkt för att genomföra olika aktiviteter. Den femte pusselbiten är att det ska finnas en budget och det handlar om att säkerställa att det finns resurser för att genomföra gemensamma aktiviteter. Och sen den sista som kanske är den viktigaste förutsättningen egentligen är att det finns mod och vilja. Det måste finnas ett engagemang för att förbättra området och ett mod att testa nya idéer och att hitta nya sätt att organisera sitt arbete. För det här är, som Olle också var inne på, det är ett nytt sätt att jobba i Sverige. Och det finns många frågor att klara ut, men det behöver inte hindra att man kan göra väldigt mycket redan nu. Så det måste finnas en öppenhet för att hitta nya sätt att jobba och förbättra ett område tillsammans. Och det här är inte de enda förutsättningarna som behövs, men det är några som vi vill lyfta fram som extra viktiga. Vi ska snart runda av. Men de här sex bitarna då som krävs för att få det här samverkanspusslet att fungera. Utifrån kartläggningen så vet vi att, precis som du sa, att det är många initiativ i Sverige idag från fastighetsägare, från centrumorganisationer och från kommuner att försöka få till stånd det här med platssamverkan. Om du uppskattar, i vilken utsträckning finns de här bitarna på plats då i de här olika initiativen? När vi gjorde den här kartläggningen så var det över hälften som svarade att de genomför platssamverkan på något sätt. Men det var väldigt spritt, alltså det var många olika former kan man säga. Det är nog svårt att uppskatta liksom i landet vad som finns och hur man jobbar. Men min känsla är att det är ganska spretigt och ganska många olika sätt och former. Och kanske att det oftast inte bedrivs på det strukturerade sättet. Och att det oftast inte bedrivs i den här liksom formen av där det finns en fristående organisation. Nej, och vi ser också lite olika exempel, någonting som vi också kommer återkomma till under kommande frukostseminarier. Vissa modeller där från att kommuner kanske inte har varit så aktiva när det gäller säkerhets- och trygghetsfrågor så kliver man fram och i vissa fall kväser andra initiativ från fastighetsägare och centrumorganisationer från ytterligare andra exempel där kommuner inte är med alls. Så att, det är ganska spretigt, men det sker en professionalisering. Ja. Ja, det var allt för mig just nu. Vi har några frågor från publiken innan vi lämnar över till kommunpolisen Jerry Elmqvist. Bland annat då en fråga här angående Hagalund. Hur har platssamverkan Hagalund organiserats? Drivs det ett eget bolag i en egen organisation? Just nu, och det är ganska nytt, det har varit igång i ett år. Men just nu så drivs det genom ett avtal kan man säga. Alla aktörer som ingår har skrivit på ett avtal, ett samverkansavtal som reglerar och fastställer målsättningar och organisationsformen och budgeten och så.
Så att just nu så är det i form av ett frivilligt åtagande som regleras i ett avtal kan man säga. Men det är ingen egen juridisk person utan Nej. Det är Stiftelsen Tryggare i Sverige som är paraplyt för det som sker i Hagalund som håller ihop och precis. Håller i budgeten etc. Också en fråga om det finns upplevelseindex på längre tid för att Det du redovisade här, det var ju ett upplevelseindex innan de här insatserna sattes in, men också under tiden. Men... Det är ju någonting man kan jobba med när det finns en organisation. Så att det finns den här, att få till den här hållbara organisationen som inte försvinner är ju också en förutsättning för att kunna genomföra, göra sådana mätningar på längre sikt och se förändringar på längre sikt framförallt. Så det här var ju en begränsad, en kort aktivitet så att säga. Men det jag tycker är spännande och intressant med den här undersökningen är att man ändå kan fånga upp väldigt snabbt förändringar. Och ganska enkla förändringar egentligen. Det behöver inte kosta så mycket. Det är bara att skapa den här närvaron på platsen och skapa de här förutsättningarna för aktiviteter. Så påverkar det människors upplevelse och också hur människor använder platsen. Men för att kunna göra det på sikt så behöver man ju ha den här stabila organisationen på plats. Mm. Du lyfter ett antal pusselbitar. Hur viktigt skulle du säga det faktum att det finns ett platskontor kopplat till den här aktuella platsen och platssamverkan? Hur viktigt är det att man har ett kontor? Jag tror det är viktigt för att det är viktigt att fokusera på platsen. Och det är viktigt att skapa en lokal förankring. Och genom att ha ett platskontor, och man kan ju kalla det för olika saker, och man kan koppla på olika funktioner till det här kontoret. Det ska inte vara ett kontor. Det ska ju ha en funktion liksom kopplat till sig. Men genom att finnas på plats kan man också enklare starta en dialog med både de aktörerna som finns där och boende i området. Och för vår del så har det varit viktigt i Hagalund för att kunna genomföra de här aktiviteterna. Så hade vi inte haft ett kontor på torget så hade det varit svårt att finnas på plats på det sättet som vi kunde. Tack Erika. Vi har några andra frågor också som vi återkommer till här. Men jag tänker vi ska lämna över ord och bild till kommunpolisen Jerry Elmqvist. Och Jerry, det är väl ingen underdrift att säga så här att mycket av debatten i Sverige just nu med anledning av den situation vi har med brott och otrygghet kretsar kring lagstiftningsfrågor, det kretsar kring flera batonger och här kommer vi att prata platssamverkan som ett medel att komma åt brottsligheten och tryggheten. Vad tänker du utifrån ett polisiärt perspektiv? Kan platssamverkan vara ett verktyg även utifrån polisens arbetssätt för att komma åt det här med brott och otrygghet? Ja, Jerry Enqvist, kommunpolis i lokalpolisområdet Solna tillhör ju Region Stockholm och polisområde Nord. Jag har ju varit med här från början med platssamverkan och jag ser det som en självklarhet att vi ska vara med. Detta med anledning av att vi behöver ju stärka vår lokala närvaro. Och framförallt i Hagalund. Med tanke på att Hagalund är ett område som vi ser är på väg mot utsatt område. Och det behöver vi helt enkelt hålla tillbaks. Så att platssamverkan är en del i det här med stark lokal närvaro och en hjälp till polisen att vara närvarande i Hagalund. Och vi ser ju redan nu att vi har mycket kortare kontaktvägar mellan varandra och det är mycket lättare att prata med fastighetsägarna. För vi träffas ju kontinuerligt. Och sen är det ju också så att det vi behöver jobba vidare med det är det vi nämnde här om en gemensam lägesbild. Det är något som vi från polisen kommer att trycka på väldigt mycket att försöka jobba med gemensam lägesbild kontinuerligt, både på kort och lång sikt. Förlåt Jerry, kan du beskriva hur arbetet med att få till de här lokala lägesbilderna ser ut i platssamverkan Hagalund idag och vad för- och nackdelar med det? Ja, idag har vi ju haft en förmånen att Erika här har ju skapat ett dokument som jag tycker är väldigt bra och som vi självklart kan utveckla. Där behöver vi jobba än hårdare med det och titta på just när vi gör de här lägesbilderna så behöver vi
borra i det helt enkelt. För vi tar fram en hel del problem som vi behöver jobba med. Så att det är väl min erfarenhet jag tar med mig nu, att vi behöver jobba vidare med gemensam lägesbild. Vilka andra erfarenheter kan du och ni utifrån polisens perspektiv dra efter det här första årets nu trevande försök mitt uppe i pandemin att starta igång och driva platssamverkan i Hagalund, som Erika sa inte är ett särskilt utsatt område eller utsatt, men som är klassad som en öppen drogscen, och där du också är tydlig med att det finns problem som kanske tangerar då att det kan komma att utvecklas negativt om man inte gör det, någonting? Ja, det var rätt komplex frågeställning. Men, nej, men jag ser det så här att platssamverkan Hagalund, det måste bestå. Det måste vi fortsätta med. Jag är väldigt tacksam att fastighetsägarna har tagit det här klivet och skapat styrgrupp. Sett till att ha en budget. Man ser allvarligt i det hela. Fastighetsägarna behöver också hjälp. Och vi vill stötta fastighetsägarna och näringsidkarna. Vi vill ju stötta lokalsamhället så gott vi kan, och vi vill ju ha stöd från de här parterna. Och framförallt så måste ju också kommunen, Solna stad i det här sammanhanget, också vara delaktiga, och det är de ju. Och om du får ge några råd till, det är ju flera av dina kollegor som är med och följer här, andra kommunpoliser. Om du skulle ge några råd till dem, om de vill vara med och på något sätt initiera och pusha kommuner och fastighetsägare att ta de steg som har tagits, exempelvis Solna. Vad skulle du ge för råd till dina kollegor? Nej, men alltså jobba strukturerat som jag tycker vi gör i Hagalund. Nu har vi ju väldigt god hjälp av stiftelsen Tryggare Sverige som hjälper till. Och att man har en koordinator som verkligen driver. Och att man får se till att alla blir delaktiga. Det är ju allt positivt som görs med platssamverkan. Det är ju det som driver det framåt, och jag menar, det är ju egentligen så är det ju fantasin som ställer gränser, sätter gränser här, för att vi behöver ju göra så mycket mer. Jag ser ju redan nu att vi behöver göra än mer. Självklart så hålls vi tillbaks med pandemin här, med tanke på att vi knappt ska träffas, men vi får ju jobba som nu, digitalt forum. Så att är det så att det finns ett behov där man jobbar i landet, så ska man absolut vara med och försöka kicka igång. Men sen är jag ju väldigt tydlig med att det är ju inte polisen som driver det här, för det har vi ju inte möjlighet, utan vi är en medspelare i det hela. Och som i Hagalund så är det ju just nu fastighetsägarna som är de som driver. Och jag kan tycka att det är bra att det är fastighetsägarna som driver hela platssamverkan, och så är vi medspelare. Ja, tack så mycket så länge, Jerry. Vi plockar upp Per Eriksson som är ordförande i Svenska stadskärnor här för att få lite erfarenheter från dina 100 år inom branschen, Per. Jag tänker, vilka erfarenheter tycker du att man kan dra av platssamverkan i Sverige så här långt? Vilka positiva, vilka fallgropar finns? Vilka fördelar finns? Vad skulle du vilja säga? Först och främst skulle jag vilja säga så här. Det har sagts väldigt mycket bra saker så här långt. Och jag kan väl egentligen bara kommentera några av dem och försöka fylla på lite grann. Det som jag tycker är väldigt viktigt, som har nämnts också, det är att man hittar en bra balans mellan den kommunala verksamheten, kommunen, och den privata sidan. Du var inne på det, Magnus, lite grann också. Tidigare så var det så att vi sökte egentligen kontakt med kommunerna. Jag själv jobbat i Stockholm City, där Stockholms stad var ganska passiv i början med de grupper av fastighetsägare vi jobbade med. Men här ser vi ju i vissa fall att det tippar över åt andra hållet nu, när det kommunala engagemanget kanske blir sånt så att man tar över för mycket av verksamheten, och då är vi egentligen tillbaks till ruta ett. Så att, och det är ju inte avsikten med platssamverkan, utan det gäller att hitta en bra balans.
Det är den ena delen. Den andra delen är, som också du var inne på, Erika och andra berört, det är otroligt viktigt att man har en drivande part, en koordinator, en placemaker. Och jag har sett exempel på när kommuner har tillsatt en sån person. Har vi problem med ljudet? Hörs nog, ja. Just det. Där vi ser att kommunen har tillsatt en person kanske på 10% av den personens tid, eller på 0% extra för det här uppdraget. Och det är en av fallgrupperna som man absolut måste undvika. Vi måste ha ett starkt engagemang. Den här personen, beroende på plats naturligtvis, men den här personen måste ges mycket tid och utrymme och möjlighet. Det finns exempel, eftersom jag har varit med då, som säger 100 år, så har jag sett exempel för 20 år sedan där det inte har hänt någonting på 20 år. Varför då? Jo, för att man har sagt vi driver det här själva från fastighetsägarhåll och kommunen. Då händer ingenting. Så att den biten är väldigt viktig. Sen har vi en annan bit som också är väldigt avgörande, tror jag. Eftersom vi inte har en lagstiftning som är tvingande, eftersom den diskussionen ska vi ta här och nu heller, så har vi ju hittat en modell med frivillighet. Och då tycker jag att avtal mellan parterna är otroligt viktigt. Jag tycker också att ett avtal mellan parterna som deltar i en platssamverkan utgör så att säga själva fundamentet till affärsmodellen. Skriv in rätt saker i avtalet så har du också en affärsmodell och en struktur att luta sig tillbaka på när eldsjälarna försvinner, slutar eller så att säga går vidare till annat. Så att det är också en väldigt tung del i det hela. Och jag tycker inte det har berörts så mycket. Sen de juridiska aspekterna får vi fördjupa oss i, som sagt, med hjälp av Olle framförallt längre fram. De är jätteviktiga. Och en annan sak som har en väldigt tung juridisk aspekt i sig, det är ju mandatet över platsen. Alltså möjligheten att styra över platsen. Och den är ju väldigt intressant ur ett juridiskt perspektiv som vi ser fram emot att diskutera vidare, framförallt med Olle och övriga som kan den frågan bättre. Men den tycker jag är otroligt viktig att fokusera på. Därför att kan vi hitta en modell där platssamverkansorganisationen eller platsorganisationen kan få ett större mandat och ett större möjlighet och större rörelsefrihet, då kan vi också hitta mer rätt att göra rätt saker. Så det är också en viktig del. Och sen på slutet här nu så pratar vi om en ny juridisk person. Jag tror att det i många stycken kan vara en fördel att man har en juridisk person för platsen. Det har vi sett, så att säga, fördelsmässigt. Men sen är det också så att i många svenska städer, det här har vi inte pratat om, i många svenska städer finns en fungerande samverkansorganisation sedan många år tillbaka. På vissa finns det inte alls, på vissa är den lite lätt dysfunktionell och i vissa städer så är den väl fungerande. Hur använder man den? Vad händer när man kommer in och ska jobba med en plats när det redan finns en fungerande samverkansorganisation? Hur hittar man de lösningarna? Hur kan man ta tillvara den kunskapen och kompetensen som finns i en fungerande organisation? Hur kan man samverka där? Hur kan man hitta lösningar? Och sen finns det ett positivt problem i det här. Kan vi hitta många platser att jobba på det här sättet på i Sverige runt om? Det finns ju en mängd olika platser, 290 kommuner plus en massa platser, så kommer vi inte ha tillräckligt med välutbildad personal. Hur hittar vi den lösningen? Det är ju ett positivt problem, men vi måste börja fundera på hur kan vi utbilda personer att jobba med det här. Det här är ju, handlar inte bara om utbildning, det handlar om rätt personlighetstyp som ska leda de här arbetena och vara den här koordinatorn och place manager. Så att det är också en väldigt viktig parameter. Så här är bara några av de saker som vi måste ta hänsyn till och jobba med. Jag kan stanna där. Jo, en sista innan jag stannar. Som inte alls har berört. När vi kommer till större samfinansieringsprojekt som finansieras av både det offentliga och det privata, så kan det vara en stor fördel att ha en platsorganisation på plats. Och utgå ifrån det när du ska samordna ett större investeringsprojekt.
Det har vi också sett erfarenhetsmässigt. Det utgör ganska stora fördelar. Du har en konstellation samlad. Du har från kommunens sida någon strukturerad grupp att diskutera frågorna med. Och så vidare. Och har man då satt upp en gemensam vision för platsen och har en gemensam färdriktning, så kan man ju också utgå ifrån den när man ska utveckla en plats. Och då pratar jag om större, inte nya bänkar eller papperskorgar, utan större utvecklingsprojekt som kräver större investeringar. Så att, där kan vi väl stanna, även om det finns mycket mer. Men vi sparar det till övriga tre kommande seminarier. Men just de här fallgrupperna, det är väl oerhört viktigt att man inte bara fokuserar på framgångsfaktorerna utan också fallgrupperna. Här lyfter ju du några då. Det vill säga att man kanske bara får en 10%, eller att man säger att vi sköter det här internt själva. Ordförandeskapet flyttas mellan fastighetsägare och kommun och så vidare, så blir det ingenting i slutändan efter 2 år. Du beskriver å andra sidan också hur kommuner kliver fram och kväser de här initiativen som kanske börjar. Men också det här, om du kommenterar det lite ytterligare då, faran med att olika aktörer kommer in så att säga snett från höger, och så finns det ju embryon eller kanske väl fungerande samverkansstrukturer redan på en plats. Hur tänker du kring det? Ja, nej, men det kan ju naturligtvis uppstå komplikationer och en otydlighet. Det är ju det sista man vill ha när man ska jobba med en plats. Det är en otydlighet, vem som har hand om platsen, vem som driver dem. Det är ju knappast någon otydlighet om vi nu ska tjata om Bryant Park, men eftersom det fortfarande är ett av världens bästa exempel, så finns det ju knappast en otydlighet vem som är avsändare på platsen och vem som driver frågorna där. Det gäller ju varenda plats som vi har besökt, tycker jag, runt om i både USA och Europa, och i Sverige för den delen med. Så att det sista man vill ha, det är ju otydligheten vem som har ansvaret. Det är ju alltid så. Och Bryant Park då, för er som inte känner till det, det är ju ett vanligt exempel som man brukar lyfta fram när man pratar om framgångsrika exempel på platssamverkan, och i det fallet i New York, där man har förvandlat en plats som kännetecknades av kriminella, drogmissbruk, hemlösa etc. till en av de mest attraktiva offentliga platserna på hela Manhattan. En publikfråga här. Vad är viktigt att slå fast i det här samverkansavtalet som du lyfter fram som är en grund? Det är naturligtvis tid och pengar, så att säga, i första hand. Alltså, vilken typ av insats ska vara att göra? Hur fördelar man kostnaderna på fastighetsägarna och kommunen? Och mellan olika fastighetsägare, hur fördelar man de delarna? Sen handlar det ju också om hur mycket tid ska man avsätta till en koordinator, till en place manager, och hur mycket får det kosta. Och sen bör man också kunna strukturera upp grovt vilka frågor ska man jobba med, vilka frågor är prioriterade, och också hur hanterar man affärsplan och handlingsplaner, när så att säga, ska de verkställas och när ska det fattas beslut. Alltså tågordningen, strukturen på hela arbetet. Och sen naturligtvis, som du var inne på, era pusselbitar, avgränsningen av platsen. Var går gränserna för platsen? Och hur stor är vars och ens del i hela arbetet? Och åtagande och ansvar från var och en, från varje part. Ja, vi ska snart släppa in Olle och Jerry igen. Men en annan publikfråga är, vilka för- och nackdelar finns med många aktörer som är med i den här platssamverkan? Jag tänker, Erika, kan du ta den först och sen Per? Mm. Om det är många, om det är färre eller? Ja, precis. Jag menar, vi vill ju ha med många aktörer i en platssamverkan. Olika fastighetsägare, BRF etc., kommun, polis, det kanske lokalt näringsliv. När blir stort för stort? Det är ju viktigt att de som är med och driver det här är aktörer som dels kan gå in med resurser och också har ett mandat. Så att fastighetsägare och kommun har ju ett väldigt tydligt mandat och ansvar för platser. Sen kan man ju koppla på, och det är ju en fördel att koppla på, kanske föreningsliv och andra aktörer som finns på platsen som har ett stort driv och ett engagemang. Och boende har ju ofta ett stort engagemang och mycket kunskap om sin plats och sitt område. Men
Man kan hitta olika konstellationer för det också. Så att, jag tror att själva styrgruppen och platsorganisationen kanske inte ska vara för stor, för att den måste också kunna vara effektiv och ha en bra handlingskraft. Men däremot kan man koppla på andra krafter på andra sätt. Ja, nej, men det är bara att instämma. Så vi gäller ju att hitta, styrgruppen kan naturligtvis inte vara för stor. Den ska ju styra och leda och driva frågorna framåt. Och så ska det verkställas då av en manager och kanske till och med ett management team om man har en lite större plats med mer ekonomi. Jag börjar svara på en annan fråga egentligen också. Det är det här det här bygger på frivillighetsbasis. Det är inte tvingande på något sätt, och vi har haft en tendens på vissa platser att fokusera på de som inte vill och lägga en massa tid och energi på det. Jag tycker man ska försöka fokusera i första hand på de som vill. Om merparten av fastighetsägarna exempelvis vill vara med och driva, finansiera och vara delaktiga, så fokuserar vi på dem, så kommer säkert för det mesta de andra med. Inte alltid, men då är det väl så. Och vi kommer kanske med den här modellen, frivillighetsmodellen, inte alltid få 100% av deltagarna på en plats. Men då är det så. Och då säger någon, ja men då åker man ju snålskjuts och hela det här. Ja, men sånt är väl livet ibland. Om vi fortsätter att fokusera på ibland för mycket på de som inte vill, då kommer vi ju inte framåt. Så det är viktigt. Det här kan väl bli en övergång då till professor Olle Lundin i Uppsala. Jag tänker, Olle, för att komma vidare med platssamverkan, tror du att det är på det sättet som vissa aktörer driver väldigt hårt just nu i Sverige, nämligen att det krävs en lagstiftning, en så kallad BID-lagstiftning, som säger att fastighetsägarna måste samverka? Eller tror du, kan vi greja det här på frivillig väg? Ja, det är ju svårt att säga. Naturligtvis, för frivilligt är ju frivilligt. Så är det. Så att det är nog möjligt att vill man få någon slags enhetlighet och någon slags utväxling och utveckling, då kanske det krävs en lagstiftning. Det är möjligt. Andra frågor som är centrala som Per lyfter här, det är ju det här med mandatet kring platsen och det som man ganska raskt hamnar i när man försöker initiera och driva den här platssamverkan. Dina tankar kring just mandatet och upplåtelse kring platser, vad tänker du kring de som känner frustration kring det, att det blir oklart? Det där är inte en helt oproblematisk fråga, för vi pratar ju om allmän plats, gör vi ju. Och det är ju liksom särskilt reglerat. Tanken är ju att allmän plats tillhör oss allihop. Och då är det inte så självklart att man kan överlåta hanteringen, förvaltningen av allmän plats till någon privat part. Men det där är väl en av de rättsfrågor som vi faktiskt ska titta närmare på under den här resans gång. Ja, men det är bra. En fråga till dig, Jerry. Nu pratar vi om exemplet Hagalund här, men vi har ju också ett antal områden som definieras som särskilt utsatta, varav en hel del dessvärre är Stockholm. Sammantaget är det 22 områden då som polisen definierar som särskilt utsatta. Det här med platssamverkan, kan det till och med vara en modell för att jobba med säkerhet och trygghetsfrågor i de särskilt utsatta områdena? Vad tänker du? Ja, absolut. Jag skulle ta det för givet att det är ju det som behövs. Att man ser till att fastighetsägarna som gör som man gör i Hagalund i de här områdena som där det inte sker. Att man driver igång platssamverkan. För det ger ju så mycket i slutändan. Och då kommer ju man kunna från polisens sida kanske med ett verktyg öka den lokala närvaron. Alltså stärka den lokala närvaron med hjälp av bland annat fastighetsägare och näringsidkare som jag nämnde senast. Och självklart stadsdelen eller kommunen. Så att absolut. Jag tänker Per, många av de här lokala initiativen, både i London som vi har besökt, i New York som vi har besökt och även en del av de här initiativen som nu börjar komma i Sverige, de tillkom ju i någon mening för att kommunen kanske inte tar tillräckligt ansvar för renhållningen, för att polisen kanske inte tar tillräckligt ansvar för ordningshållningen. Mm.
Vad tänker du då kring just den här frågan? Kan det här vara ett sätt då, även i särskilt utsatta områden? Ja, det var ju så att när vi började rota i det här lite djupare för en 5-6 år sedan, vi hade ju naturligtvis diskuterat frågorna och i olika sammanhang, men vi hade fastnat väldigt mycket på lagstiftningsfrågan och inte kommit vidare. När vi sen upptäckte att vi kunde komma vidare ändå så började vi resonera. Och det är en av de första sakerna som slog mig i alla fall, det var, här skulle man kunna använda i utsatta områden eller särskilt utsatta områden. Speciellt när vi började jobba med Sergels torg och öppnade upp ett platskontor. Och kände att den här närvaron på platsen som skulle kunna klassas som utsatt om det hade bott lite fler människor i området kanske. Så kände vi att ja, det här skulle kunna appliceras på utsatta områden. Eller till och med särskilt utsatta områden. Men naturligtvis med en modell som är modifierad utefter förutsättningarna, såklart. Men absolut, ja. Vi har fått in några fler publikfrågor. Bland annat en fråga här som jag tänker ställa till dig initialt, i alla fall Erika. Vem bör vara projektägare? Är det kommunen som ska vara projektägare? Är det fastighetsägare? Är det centrumorganisationen eller ingen? Det vi ser framför oss är att det ska vara en ny organisation som är platsamverkan. Och det är den organisationen som är projektägare, om man kommer så långt att man faktiskt bildar en liksom förening eller som blir en juridisk person också. Men annars så är det ju avtalsformen som reglerar det tills vidare. Men det är ju någonstans alla aktörerna tillsammans. Så att det är ju inte en enskild aktör som ska äga projektet. För då handlar det inte om samverkan och platssamverkan längre. Mm. Så det gäller att hitta de där formerna för att det faktiskt ska bli att alla som går in ska vara likvärdiga parter. Och det är kanske en av de viktigaste svaren på den här frågan då som vi försöker adressera under det här första seminariet. Vad är platssamverkan? Varför platssamverkan? Och hur platssamverkan? Just att det ska vara samägt. Att det inte ska vara någon som äger det hela. Vad tänker du, Per? Nej, det är sant. Jag tänker ju likadant. Sen tillkommer naturligtvis en del juridiska frågeställningar det är ju väldigt tacksamt att vi har Olle med oss här nu som kan börja rota i det här och bena ut och fundera kring frågorna. Såklart så uppstår ju de, men det är ju dit vi behöver sträva. En juridisk person i någon form där man har ett delägarskap. Och sen hur det rättsligen ser ut för kommunerna och fastighetsägarna att vara delaktiga i det här. Genom ett delägarskap i ett bolag eller vara medlem i en förening som i sin tur äger servicebolag eller hur man nu konstruerar det hela, det är ju frågor vi får bena i och diskutera tillsammans med de som verkligen kan frågan, men det är dit vi behöver sträva. Vi ska börja avrunda här. Ställ era frågor, passa på. Vi har några minuter kvar. Jag tänker Erika, de här pusselbitarna som du lyfter fram, bitarna som krävs med platskontoret som vi har pratat om, med att det är någon som samordnar det hela, med att det finns en ordentlig analys i det aktuella området, att det är ett avgränsat område och att det också finns en egen budget. Men ytterst det där modet och vilja. Vad börjar man med det här? Är det alla lika viktiga? Börjar man med alla? Vad tänker du utifrån alla platser där du nu är och jobbar med platssamverkan i Sverige? Ett bra sätt att börja är att ta fram den här nulägesanalysen. Vi brukar gå in och göra en trygghetsanalys, det första vi gör. Och det är ett bra sätt att samla aktörerna på platsen. Och det är också egentligen en viktig förutsättning och nödvändig förutsättning för att veta vad man ska göra. Så att utan den här platsanalysen och lägesbilden så blir det svårt att ta fram en handlingsplan och fördela ansvar och så vidare och veta vilka resurser man ska avsätta. Så det är bra att börja med en analys av platsens förutsättningar, behoven på platsen i det här området. Att det är en och naturligtvis avgränsa området också. Per, dina tankar? Kanske ytterligare ett steg innan det då, att definiera vilka som är aktörerna på platsen. Så att det finns en mottagare av trygghetsanalysen också. Som liksom är homogen.
Det är väl det som jag tycker är viktigt, att man förstår vilka aktörer man ska jobba tillsammans med och vilka som är beställare och mottagare av en trygghetsanalys, en nulägesanalys egentligen. Så, ja, det tycker jag är viktigt också. Jerry, vilka förväntningar har du på platssamverkan Hagalund nu? När vi träffas igen om ett år, vad har vi uppnått då i Hagalund? Jag hoppas att vi har utvecklat själva styrgruppen och att vi har en undergrupp, en referensgrupp, operativ grupp som jobbar. Att vi kanske har utvecklat någon form av trivselvärdar, trivselambassadörer. Att vi har etablerat oss ordentligt i Hagalund. Att vi har tätare kontakt, att vi har tätare lägesbildsgenomgång. Att vi borrar i lägesbilderna. Det är väl mycket utifrån det polisiära perspektivet. Och att vi helt enkelt, alla som vill vara med, ska vi självklart, alla får ju vara med. Det är ju viktigt och alla goda krafter är ju välkomna. Så att däremot kanske inte alla kan ju inte sitta i styrgruppen, det funkar ju inte. Men däremot så kan man ju ha referensgrupper och stödgrupper. Och du lyfter ju också det här, Jerry, behovet av den lokala närvaron, och det var ju hela syftet också med polisreformen 1 januari 2015, att man skulle komma närmare medborgarna. Skulle du säga att ni har kommit närmare medborgarna i Hagalund under det gångna året? Ja, vi har ju inte kommit längre ifrån dem i alla fall. Det kan jag inte, utan vi har fått mycket hjälp både från Solna stad och från er, Stiftelsen Tryggare Sverige. Och vi har fått mycket hjälp i den här styrgruppen och platssamverkan med att vi har kunnat få ut trygghetsenkäter och medborgardialoger. Så ja, vi har kommit närmare. Vi har också jobbat mycket mer i Hagalund under, nu kan vi väl säga 3-4 månader, så har varit väldigt mycket intensivt. Och då är det inte bara utifrån ett platssamverkans del, utan vi har jobbat väldigt intensivt i Hagalund. Vi ska ta och runda av här. Erika, några slutord. Framtiden för platssamverkan i Sverige på 2 minuter. Platssamverkan i Sverige. Nej, men jag tror att det finns ett sådant stort intresse för de här frågorna. Så att jag tror att det är en ljus framtid, och det är ett väldigt spännande skede också. Att det finns alla de här frågeställningarna som dyker upp varje gång vi har de här diskussionerna. Så det finns mycket att reda ut såklart, men vi vet också väldigt mycket och vi har kommit en bra bit på väg på flera platser och det finns mycket kunskap också. Så jag tror att det ser ljust ut och det ska bli väldigt spännande att gå in ännu djupare på de här frågorna som vi har lyft idag. Och var befinner du dig just nu när det gäller platssamverkan, alltså geografiska platser i Sverige? Ja, förutom i Solna så är vi i Flen, håller på och initierar. Vi är Helsingborg, Åkersberga. Ja, det är lite spritt. Vi är också i Dalarna och Västmanland, i Avesta är vi på väg. Och där samarbetar vi med Svenska Stadsstjärnor och precis tagit fram en modell tillsammans med länsstyrelserna i Dalarna och Västmanland. Så vi ska börja vi är igång i Avesta, vi ska starta upp i Falun och Sala och Hallstahammar. Så det är både lite större platser och städer och lite mindre orter. Så det är väldigt spännande. Per? Som avslutning då, syftet med allt det här, varför håller vi på med platssamverkan och varför gör vi det här? Det tycker jag man slogs av när vi har varit ute och rest och tittat på olika platser som har fungerat väldigt väl och som har blivit väldigt väl omhändertagna. Och som också har kunnat transformeras från dåliga platser till riktigt, riktigt bra platser. Eller områden för den delen också. Så att det är ju det egentligen, större utväxling på finansiering och större utväxling på den tid man lägger ner genom att man samverkar på det här sättet. Och bättre resultat naturligtvis på de skattemedel som sätts in. Vi får mer för skattepengarna helt enkelt. Och det handlar
nu kommer vi kanske in på en sak som vi ska landa i senare, men det handlar ju om just det som Olle har pratat om, upphandling, och då pratar jag om upphandling av tjänster och så vidare. Hur kan man hitta lösningar där? Det är sådana saker som vi ska prata om längre fram på de andra seminarierna. Men just syftet, varför håller vi på med det här? Och det är just att vi får ett bättre resultat för mindre finansiella insatser. Tack så mycket Erika, tack Per, tack Jerry och tack Olle. Det här var första av 4 seminarier. Vi kommer under de kommande seminarierna borra djupare specifika frågor, och då framförallt tillsammans med EFF och Erika Björkdal och Olle Lundin. För man hamnar ju mycket i de här juridiska spörsmålen. Det djävulen sitter i detaljerna, och får man inte det utklarat så kommer vi aldrig komma vidare. Vi kan väl också säga det att ta gärna kontakt med Erika för erfarenheter från Hagalund. Det finns också andra exempel, bland annat så gav ju Brottsförebyggande rådet sitt brottsförebyggande pris till BID nere i Sofielund i Malmö, som vi förstås också kan rekommendera att man tar del av och tittar hur de har jobbat. De har ju varit igång längre. Men jag tackar er alla för att ni följde det här seminariet, och kom gärna tillbaks, anmäl er redan nu till de följande. Vi har med bland annat och kommunalrådet Per Granfalk från Solna, som utifrån ett politiskt perspektiv kommer beskriva varför det är viktigt att jobba med platssamverkan. Vi kommer också ha med oss justitieminister Morgan Johansson, som kommer reflektera lite över vilka initiativ han ser framför sig utifrån ett politiskt håll för att få till stånd det här med platssamverkan med flera. Så tack för att ni var med, tack för att ni medverkade, och välkomna tillbaks. Tack. Nu har kontorshunden somnat. Tack. Tack Jerry. Ja. Det förstår jag så tycker jag.